Hallå hörni, allting är fett fint för er. Och med mig är det sjukt bra alltså. Det är sjukt, ja då, det är sjukt bra med mig. Och jag är ute på jakt efter såna små snötomtar, heter jag alltså. Jag, det finns ju, man ska ju samla på sig ett helt gäng alltså. Så jag är ute på jakt efter. Jag fattar riktigt inte, alltså jag brukar, I don't know, vi kör. Okej, kan vi. Man hör dem fett lätt, så det är ju fördelen. Men där har vi den. Ah, okej, okay. Så alltså. Find and destroy the snowman. Så att en av 25, man ska spränga dem alltså. Okej, okay, gött. För då, men då åker vi bort och tar den förut. För jag åkte förbi här innan så hörde jag att det så här bjällrade till. Så att jag tror, alltså det finns säkert någon karta där ute. Men, ja, ah, kolla. Man kan track the snowman you've destroyed. Så vi kan se hur många har förstört. Klasen ut och sladdar där med sin Nissan Fairlady. Det är nice alltså. Nej men så vi ska köra till GTA då, man menar. Jag är fett taggad. Så här, det, alltså, GTA på julen. Vi snackade om det i förra avsnittet. Men det är någonting speciellt med det alltså. Det är fett nice. Och också så här, i december i GTA så får vi alltid stora uppdateringar. Och det är ingen skillnad det här året. Vi har ju stor update i år med. Och vi har ju Drug Wars update som har kommit. Så att jag tänkte att vi ska köra lite vidare den idag. För jag vet att den bygger på vårt Acid Lab. Vi har ju stadiga 23 000. Fick vi 5 000 för att spränga den innan för sig? Finns något, kan man paja den? Vad händer om man kastar en snöboll på den? Det funkar inte. Alltså jag tänker, det kommer kosta fett. Vad kostar det? Det där funkar inte. Vad är det billigaste? Granater är väl billigaste sättet att paja den på, va? Eller hur? Ja, det är det. Och får man 5000 för varje? Det är inte så dumt med pengar. Och sen så får vi special limited edition kläder när vi hämtar alla. Det där är ju fett värt. Jag undrar för det finns säkert en karta på nätet. Men så här, alltså helt ärligt, åka runt så här och bara lyssna efter bjällran. Det är lite nice. Alltså här, bara lyssna på jul... Oh my god, vad läskigt det där. Bara så här, lyssna så här, lite julkänsla. Vet. Bara åka runt i så här, snön så här. Det är inte så farligt att göra det. Bara leta efter såna här snötomtar. Sen så sitter man där och har så här, 24 av 25. Julen är nästan slut och man har fortfarande inte hittat den sista. Liksom. Man har fått psykos för att man åker runt och bara letar efter bjällerklang. Ska ligga och sova på natten och det enda man hör är bara... Ding, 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 ring, ding, ding, ding. Alltså... Okej, okay, vi får då kolla en karta om ett tag. Alltså... Vi kan testa chilla runt så här lite tag i alla fall. Leta efter jultomtar och grejer alltså. Nej men vi behöver i alla fall göra det. Vi har 6 stycken missions. Jag tror vi ser 6 stycken missions. Vi svarar så. 6 stycken missions vi behöver klara med Dax innan vi kan. Här hör jag en till. Vänster eller? Ja där kolla. Kan jag köra över dem? Ifall man kan köra över dem är det ju. Ja GG, men då är det ju jättelätt ju. Okej, så kör över. Eller vi ringer in vår Lambo som har kanon på taket. Det funkar säkert också. Gött. Okej. Okay. Fett mysigt att vara på så här tomtejakt. Alltså. Jag gillar det här. Det här var... Hör vi någonting? Nej, det här var mysigt. Jag vet inte hur de spanar eller vart de spanar också. De kan ju säkert vara överallt. Så inte förvånar mig för det är en uppe på Mount Chiliad liksom. Men dit orkar vi inte åka upp nu. Vi kör runt lite i stan. Nej, men så behöver vi klara de här 6 missions med Dax, vilket jag ser fett mycket fram emot. För de har ju kört en sån, vi har kört 2 stycken, de har varit roliga. Så att så här, vi behöver banka ut dem snabbt så vi kan starta upp vår Acid Lab och börja tjäna pengar på den businessen. För det är en sån här passiv business. Och det verkar vara rätt helt okej med pengar. Så det jag läst än så länge, jag har inte läst jättemycket om det. Men så här, det jag har hört i alla fall att det ska vara rätt så gött. Så att det känns bra. Taggar faktiskt. Alltså det här är så nice scene. Jag bara åker runt och letar efter de här snötomterna. Jag kör inte så jättesnabbt så jag ska kunna höra dem. Men bara så här, grafiken, känslan, åker ut i Königsegg, har vår lilla så här, tomtetröja på oss. Jag gillar det. Okej, här uppe känns det som det kommer finnas mycket tomtar på de här små gatorna, eller hur? Det känns det här som en riktigt tomteställe, alltså. Med så här alla Michael-husen och... Gud, jag kommer ihåg det mission till singleplayer där man... Michael hittar, hans fru är otrogen mot honom. Och så hittar man ett tennisspel, vad är en tenniscoach eller vad han är? Man åker hem till hans hus och så drar man ner, alltså legit, man drar ner hela huset från så här styltorna med ens bil och Franklin är med och allting. Det är ett sånt 10 av 10 uppdrag det alltså. Jag vet inte hur många... Oh, ej, vänta! Ej, vi bor ju här! Wow, jag glömde bort det. Det var ju vårt första hus vi köpte va? Har vi någon bil som parkerar där inne då? Eller har vi flyttat alla våra bilar? Jag tror vi säkert flyttat våra bilar. Det var det första huset vi köpte. Om det står någon bil så är det säkert en fattig bil. Ja... Som sagt, här är vår Bati och så har vi vår Penumbra. Det här är typ någon random bil jag stått från gatan. Okej, rätt så fattig. Men Batin i den är inte dålig. Alltså, det här är ju bra fordon. Den här kostar typ 15 000. Och den är så snabb. Alltså det är så mycket prestanda för pengarna. Och sen så är det Bati så man kan ju... Ja, det var exakt det där jag ville göra. Åh, jag tabbade mig. Nej, alltså registrerad som MC-president. Kanske ska ringa in lite bikes och grejer.
Okay, jag tänkte bara hoppa ut och ta den här biken när vi ändå har den här alltså. Är det lifehack eller åker runt med oppressor MK2 och leta... Nej, vi klarar det. Stunt jump fail. Aldrig glider över 10-10. Men åker runt med oppressor MK2 och leta efter snögubbar, det var lättaste. Men jag tror helt ärligt, man vill göra lätt för sig själv. Kolla bara på en karta alltså. För jag kommer se till att vi samlar alla 25 stycken. Men jag tror nog att man får kolla på någon sån här... What's going on guys? Today I'm gonna show you the secret 25 snowman glitch in GTA Online. Smash the like button, like my nan on Instagram. Alltså det är, jag kommer lida igenom en sån, men det får bara bli så alltså. Alltså jag är fett taggad också. Jag är lite rädd. Men jag läste en kommentar som någon av er som skrev det på förra YouTube-videon, på GTA-videon. Som sa det där med den här Grinchen. För det finns ju en sån här, Gooch. Gooch ska ju springa runt och ta han nu. Så att helt plötsligt bara spanar fram. Oj! Är han som kommer där? Var det där Gooch eller? Såg det inte var någon rött på kartan? Eller var det jag som hade kört för nära någon civil? Jag vet inte. För helt plötsligt så dyker upp en liten röd knapp, en sån röd prick på kartan. Alltså de spanar typ lite randomly. Så dyker upp en sån röd prick på kartan. Kommer fram en liten tomteliknande Grinch-snubbe som ser alltså riktigt så här riktigt scary dude. Lite alltså så här, lite sån här han har en van med gratis godis i, ni vet. Han kommer i alla fall fram, attackerar den, slänger den kullen på marken och sen så springer den iväg. Liksom. Riktigt så här Grinch-dude. Men jag vill ju att han ska spana. För får man döda honom så får man dels pengar men man får hans mask också. Så att jag är lite så här, jag håller alltid ett öga öppet för att jag vet att så här, nu under julen så kan den här Goochen spana. Men samtidigt så här, jag skulle inte bli så ledsen ifall han gjorde det, du vet. Åh, jag hör den. Hej, jag hör den här. Åh, nice. Det var Claesson som var gulligt. Han, vänta, kan jag köra sönder? Kan jag ramma ner den? Wow. Jadå. Ja, men bästa. Till och med biken. Claesson som körde fram till den. Han måste ha hört den borta. Vad gulligt av honom alltså. Vilken broder. Vi är på väg ner hit till Dax alltså. Men vad har vi tagit? Typ så här 4-5 stycken snögubbar. Vi är 40 000 spänn nu. Vi började med så här 20. Och vadå? Tar vi alla 25 snögubbar? Vad får vi då? Det är väl snabbt kalkylerat. Vad är det? 40 000 miljarder eller någonting sånt där? Det är väl där någonstans? Ni som inte vet det skämtet. Snälla, sök på YouTube 40 000 miljarder. Sök det. Ni kommer hitta den videon direkt. Det är något så här gammalt klipp från typ så här 2012. Jag vet inte, där någonstans 2010. Kanske senare till och med. Det är någon sån här sverigedemokrat som står och så här räknar. Hon typ så här snackar om... Ja, men hon typ snackar om så här hur mycket någon invandring, vem hade kunnat gissa, kostar liksom. Och så den riktiga siffran är så här... Vad är det? 400 000 euro. Så att vad det är, typ 4-5 mille där någonstans. Så att så här, 4-5 mille är den siffran hon ska få fram. Och hon bara, ja men så det här är väldigt dyrt. Det kostar oss 400 000 euro. Och hon bara, och 400 000 euro i svenska kronor är 40 000 miljarder. Hon har alltså suttit där och gjort en kalkyl. Och bara, men 400 000 euro, en euro 10 spänn. 4 miljoner, nej. 40 000 miljarder. Alltså, en miljard, det är väl 1000 miljoner. Visst är 1000 miljoner i en miljard. Så att då är alltså 40 000 miljarder. Det är 40 000 miljarder. Det är inte ens nära liksom. Det är inte ens... Jag vet inte. Ja, ni får snälla, låt aldrig den memen dö alltså. 400 000 euro är 40 000 miljarder. Nej, jag fattar inte. Jag kommer ihåg att jag såg den videon när jag var typ så här. Jag var säkert 12 när jag såg den. Som är så här 12-13 år sedan när videon kom kanske. Alltså jag, än idag är jag chockad och imponerad alltså. Snälla sa att det är 40 000 miljarder alltså. Och det är alltid så här. Det är alltid ett bra skämt man kan dra. Det är ett safe skämt att dra när ni ska göra så här, ett snabb huvudräkning. Ifall ni fattar. Alltid kul. De som fattar, de tycker om det också. Okej, låt oss gå in. Vi har first dose fatal incursion. Incursion? I don't know hur man uttalar det där. Jag vet inte ens vad incursion är för någonting. So those plans you sent left me with some real deep inspiration. I mean, I'm talking serious strategy hard on. Nice. We're gonna hit those peddlers where it hurts. Smack them right in the distribution. Badonkadonk? Okej, vad står det? Budonkadonk. Är det det de säger som de sa i första avsnittet också? Budonkadonk. Det är det sjukaste. Okej, invita vår... invita Claesson och se om vi gör oss på lite budonkadonka. Alltså.
Så att det här är dos 3 och det är 6 doser. Så att med lite snabb huvudräkning där, vi 40 000 miljarder avsnitt kvar. Alltså. Gud, jag är så taggad på att spela Contact. Eller så här, men det här är ju typ Contact Mission-ish. Vi kör ju så här glorifierat high-tech Contact Missions, det jag kallar det här. Men, okej, okay, kan vi ta den här Volvon eller? Vem är så här? Dax ringer oss. Är det här Hubs eller är det Claessons? Vems bil är det här? Är det här Claessons eller? Nej, hans bike står ju där. Är det här Dax? Oh my god, åker vi en rostig Volvo i snön? Alltså, du skojar, det här är drömmen. Ja då, kolla vad... Okej, det är säkert någon Merse eller något. Det är inte en... Jo, det är en Merse, eller hur? Det ser... Ska du överge oss, bro? Ska du hoppa ut ur rostiga Merse och inte åka på det? Okej, vad säger han? Okej. Okay. Stab City ska vi alltså. Oh! I wonder if you know. Oh, det där är nice. Okej, så vi ska panga eller? Okej. Ah, nice. Okej. Okay. Oh my god, sorry. Åh, nej. Okej, okay, go to Stab City. Hur långt bort är det? Det är väl uppe i trailerparken, va? Ja, det är det. Precis, det är där uppe. Lost MC HQ, liksom. Vad har Claesson för bil? Oh my god, är han ett geni, eller? Ska vi rulla in med den bilen, kanske? Okej, okay. Alltså jag bangar inte. Låt mig köra lite Volvo först alltså. Men sen när vi kommer fram till pang-pang-stället så har vi en Claesson med en sån här bil. Vilken broder alltså. Jag ska se det i alla fall. Nu, alltså det är typ så här Contact Mission liknande. Vi ska bort dit, vi ska säkert panga lite folk, kanske sno någonting, ni fattar. Och så vi kommer få bra betalt, vi kommer gå upp rätt mycket level. Alltså det här är sättet jag tjänade mina 250 levelar i GTA. Eller säg 100-150 då. För mina första 100 levelar fick i GTA var bara att jag spelade spelet sen. Alltså jag körde när jag kom 2013 liksom. Men sen så när jag gick från, jag kommer ihåg när jag gick från level 100 till typ så här 300. Alltså det var under typ 1-2 månader. Och det var julen 2014. Så satte jag var hemma hos farsan och sen så var jag hemma hos morsan. Och så här Xbox One hade precis kommit, det var liksom nya konsolen, jag kommer ihåg det. Och så här, de hade precis släppt GTA 5 till Xbox One, det var så här next gen upgrade. Vi gjorde så här videos på det på kanalen, det var skitkul. Men då i alla fall så körde jag rätt mycket av det. Nej, men så blev det liksom att jag så här, satt i alla fall och körde fett mycket GTA och det var så här vinter så att det var totalt snö överallt. Och det som hände var att jag körde så här content missions och jag gjorde det typ i ny bil. Så att säg typ att vi hade kört så här, säg att det hade varit 2014. Då hade jag kört den här bilen som jag nu som är typ en så här gammal rostig Merca. Och så hade jag, oh my god, sorry. Och sen så hade jag så här, kört missions med den här, alltså vi hade kört så här content missions, typ sån här. Åkte runt den här och lyssnade på musik, haft det asgött, kört i snön. Och sen så, oj så vi bara pajade property. Oj, wee, I wonder if you know. Okej. Burn. Okej, vi ska bara paja allt. Okej. Första där. Andra där. Den där vill vi spränga. Kan vi... vart mer har vi? Bike spränger vi. Den spränger vi. Järdå. Oh my god. Okej, vi behöver hoppa in med Claesson. Vi behöver absolut hoppa in med Claesson. Jag kommer där. Jag kan inte... Jag gillar jättegärna åka runt den här nice bilen. Jag kommer tota. Nej, jag är så totad. Vad gör jag? Wee! Jag borde förberett innan spring. Kan vi... vart har vi i det snack här? Okej, vi får hoppas vad som kommer runt här alltså. Nej, men så körde i alla fall fett mycket content missions. Och så typ så här, den här gamla Mersan. Säg typ att vi hade tjänat så här 40 000 på det här uppdraget. Då hade jag tagit de pengarna och sen så lagt in dem uppgraderade Mersan för. Sen så när jag uppgraderat Mersan till max, köpt liksom så all uppgradering jag vill ha på det, köpt allt jag ska ha. Åh, vad nice där är Claesson, vilken räddare rödarna där. Då hade jag sen köpt en ny bil, vet du. Och så hade jag uppgraderat den bilen. Och sen efter jag gjort det så hade jag köpt typ en Ferrari. Och sen efter jag köpt Ferrarin så hade jag köpt en Lambo. Och bara så här, det som var så nice med det var att jag alltid hade så feta bilar jag körde. Och jag, så här, det var kul sätt att tjäna ihop pengar för att så här, jag älskar content missions. Alltså det vi gör nu, vi kommer ju få fett bra betalt för det här. Det är sjukt kul. Och så här, man typ kan åka runt och köra nice, akta sådana här. Man kan köra nice bilar, man kan så här, köra med crewmedlemmar, köra med randoms. Det är bara så här, nice sätt att spela GTA på, jag gillar verkligen. Men så att det var i alla fall då jag körde, alltså körde jag så mycket GTA och... Nej, jag kan inte heala. Kan jag heala inventory? Snacks.
Nej, men så då verkligen så här, levlade upp 150-200 levlar bara på content missions, vilket var... det var så gött alltså. Verkligen bra tider. Verkligen, verkligen bra tider. Så jag kan, ifall det är någon av er hemma som behöver gå upp i level och så här inte är jättebra på GTA, spela content missions och så kommer ni bli det. Jag lovar det. Ja, jag höll på att dö. Ja, nej. Jag vet inte vart de blir skjutna ifrån. Det är så många ställen alltså. Men jag får verkligen såna flashbacks nu när det är så här snö. För jag kommer ihåg det under den vintern 2014 när jag satt och spelade så mycket GTA. Då var, har vi gjort det? Jag tror vi gjort det. Mer snacks. Mer. Okej, straight shot to the fishery. All right, let's go till nästa ställe. Vart är det någonstans då? Fishery. Ja, men det är på andra sidan. Det var där vi var i första uppdraget av de här first dose. Gud, nice. Nej, men så att verkligen, den här, jag får sån nostalgi där, för det påminner mig så mycket om när jag satt och bara lirade content mission efter content mission. Jag kunde i varenda content mission i det spelet. Jag blev bra på att skjuta, jag blev bra på att köra, jag blev bra på kartan. Jag blev bara väldigt bra på GTA tack vare det liksom. Så att det är den bästa träningen också. Och sen efter varje uppdrag fick jag 20-30 tusen. La in dem och köpte bil, uppgraderade min bil till max, uppgraderade motorn så att det är turbo, målade om den, köpte en annan bil. Och det var också det som gjorde så att alltså, under ett tag, nu är det ju varit här, så där vi 2014-2015. Men jag hade ju moddat och jag hade köpt och jag hade testat varenda bil i hela GTA. Så att varenda NPC-bil, jag visste exakt vilka som hade vilka mods. Varenda bil man kunde köpa på nätet hade jag haft. Alltså det var så här asnice. Jättekul verkligen. Så GTA 5, det är ett av mina favoritspel där ute alltså. Jag älskar det spelet verkligen. Det är så magiskt där. Men just det vi gör nu, det är sånt, alltså, sånt här tycker jag är jätteroligt. Oh, wow. Stackars. Men så här, nu för tiden också, oh my god, vi är såna här på knäna för stupet där. Men nu för tiden finns det så mycket, många sätt att tjäna pengar på också. Alltså så här, det finns så många olika sätt som helst att tjäna pengar på. Och så här, ska man maxa det så ska man ju köra typ så här heist, KO Perico heist och sånt. Samtidigt som man har igång fabriker och har igång andra grejer. Så här, för man ska mega maxa det. Men så här, för man bara vill komma igång och bara chillköra lite. Alltså bara, tryck på telefonen, gå in på Quickdrawing, ta contact mission och sen så bara njuter ni. Inga konstigheter där. Och så är ni på GTA-musiken, för GTA:s soundtrack är ett av de bästa där ute. Alltså. Det är så bra musik har spelat. Och det finns så många olika beroende på för musiksmak ni har liksom. Vad ska vi göra? Vi ska sno grejer. 10 lådor. Okej. Clean up the lab. Okej, så vi ska ta allting från labbet. Sno 10 kartonger. Men först och främst bör vi bara rensa upp alla dudes här. Är Klasen han hoppat ut eller? Har vi några fler fiender här? Ja, där borta. Okej, men det här verkar inte vara kaos mycket människor. Jag tror vi kommer kunna rensa här, va? Eller? Ska vi hoppa ut eller? Jag vet inte. Alltså vi... borde man göra det. Eller kan vi rensa... Ja, men kolla. För Klasen ställer oss här så kan jag stå och skjuta runt lite innan vi... Ja, han kör över honom. Hello, housekeeping. Okej, jag tror vi hoppar... hoppar ut där. Let's go, let's go. Kan jag se ett kartong där? Kan vi... Perfekt. Och sen nästa där. Ah, det är så nice där också. All right. Vi fick en. 2 av 10. Okej, men rensa området då. Är det, tror att de så här gömmer sig här inne eller? Jag hör någon som skreker. Jag vet inte. Vart var den vi hittade nu? Den låg ju bara lite randomly på... på någon stuga här liksom. Kan vi gå in här eller? Jag vet inte. Alltså det finns ju några content missions som man har kört som är här liksom. Alltså så här, det känns som en uppdatering om vi satsar kanske lite mer på typ interiör och grejer. Här ser jag till paket. Jag vet inte om man kan springa in någonstans. Här har vi en till. Har vi fler? Här har vi en till. Ah, okej, det är två stycken som låg bredvid varandra. All right, vi behöver vara beredda på det. Okej. Okay. Kan vi ta någonting i bilarna eller? Finns någonting? Här kan vi gå in. Oh, kolla här. När vi hittar labbet. Okej, så det finns ett labb någonstans. Åh, är han där inne eller? Det ser ut som Klasen är inne. Kan man komma in här? Kan vi... Oj, vilket konstigt vapen jag fick upp. Men sorry. Jag har någon till där borta. Okej. Kan man gå i det här man går in eller? Det här är Klasen som gick in. Nej, det är nog fake där. Eller? Han kanske inte var inne. Han hittade 8 av 10. Jag vill bara kolla, för det var ju värsta, eller inte värsta, men det var en liten insida där vi... Åh, kolla, man kan gå in här! Vi måste göra det, jag vill se. Enter. Vad hände här då? Ej, vad är det här? Är det en egen... Är det en... Oh, nice! Här vill man ju absolut inte vara. Ej, vad sick, okej, så här måste han hitta fler paket alltså. Okej, sick!
Okej, vi ska sno en bil eller sno vehicle. Jag antar att det är båt, eller hur? Steal the dodo. Nej, det är flygplan. Hej! Kan vi... Vart tar vi en snubbe till? Där. Okej, vi ska ta dodo. Men visst är det flygplanet med vatten som kan landa på vatten? Amfibieplanet, eller hur? Vi ser det. Han har stolen the dodo. Ej, vad nice! Eller är det så nice? Lite propellerplan som åker 10 km i timmen. Kanske inte är så nice. Det känns mer nice i huvudet alltså. Men vi ska köra hem det till freakshoppen alltså. Det är ändå fett. Det här är ju 10 av 10 uppdrag. Och vi glider hit i en rostig Volvo liksom. Eller rostig Mersa var det till. Det här är nice. Och det är snö. Nej, gud. Men jag kommer ihåg det. Är det en helikopter som jag också eller? Ja, det är lite. Do what you gotta do. Ska försöka få ner den då. Deliver the dodo to the freak shop. Nej, men jag kommer i alla fall ihåg också under 2014 där. För alltså, jag satt ju hemma och bara nördade. Jag kommer inte ihåg hur gammal var jag. 17 kanske, eller? Nej, ja, någonting. 40 000 miljarder år gammal var jag. Född 97. Nej, men så i alla fall så satt jag bara så här, köttade en massa. Och jag kommer ihåg att jag tröttnade på snön så hårt. För alltså, tänk att jag kör content missions varje dag. Alltså så här, hela tiden, dag ut, dag in. Fatta vad jobbigt med snön sen när det kommer. Även fast det är mysigt. Oj. Okej, vi måste till äggen på Mount Chilla. Det är då vi kommer bli så här mega kanin och grejer, eller? Det kanske är det. Jag känner igen det. För vi såg ju någonting sånt i trailern med att man var någon mega kanin. Det kan vara de uppdragen, jag är inte säker. Vi får kolla upp. Nej, men så kommer man i alla fall ihåg hur skönt det var. För det brukar vara så här paus. Det brukar vara så här snö under julen och sen typ så här juldagen och sen så är det snö typ så här 3 dagar till eller något. Alltså jag kommer inte ihåg hur de gör det nu. Men du har snö några dagar till och sen så är det paus i typ så här 3-4 dagar och sen så blir det snö över nyår igen. Och jag kommer ihåg de hade den här pausen i mellan dagarna. Alltså det var så skönt. Helt plötsligt hade man grepp när man körde. Man kunde se igen. Alltså det var tider liksom. Okej, det står nu att vi ska land the dodo in the storm drain. Alltså Claesson, my brother. Jag ber att han klarar det här. Kom igen, Klabbe. Snälla, do it. Sakta ner lite nu. Okej, full ös på bromsen nu. Full ös på bromsen. Sväng. Oh, kolla. Proffs alltså. Inte ens. Iskallt. Nice, och så har vi freakshoppen här bredvid alltså. Dr. Fresh Meadowitz. Nice. Ey, vad gud. Jag älskar GTA alltså. Det är så mysigt att lira GTA nu på vintern. 22 000 bankade vi. Hur mycket RP fick vi då? Nej, så jag gick upp i level liksom. Alltså, nej, jag tror det skulle vara som jag gick upp i level. Vi gick nästa upp level. Alltså såhär, man bara, men det är så gött att köra sån här content mission liknande. Men jag är taggad, för det vi gör också nu när vi kör content missions är att vi kommer ju låsa upp asset labben. Och det är då vi kommer kunna tjäna riktiga banken liksom. Vi behöver köra med 6 stycken först, vilket är något kul med bra missions. Okej, är vi nere i freakshoppen eller? Visst är vi det? Vad mysigt att komma ut till snön och så är det bara så här folk överallt som kaosar. De som snor någon bil, någon time trial, man blir invited till något race. Vi har Claesson. Han har gudsmaskerna. Oj, vi fick 50 000 och rank up. Jaha, vi fick Platinum Medal för att jag kört Fatal Incursion första gången. Nej, vad nice. Hallå, gött. Bara extra pengar för att köra de här uppdragen. Just det, jag har sett det förresten. De har gjort så att man kan köra alla de här Casino Work-uppdragen ensam nu. Men jag tänkte på, vi har inte kört Casino-jobbet. Vi måste göra det, för det där är sjuka pengar och en gratis bil för att köra sen. Ni som inte vet vad jag snackar om, ingen fara. Jag ska visa er allt jag kan alltså. Och vi ska också göra ett avsnitt när vi går på skattjakt. Det finns massa skattjakt jag väntar kört i GTA. För att få så här massa bra basic pengar. Vi behöver göra det. Vi behöver bygga upp lite bank. Och vi har ju såklart K och Preco Heist vi kan köra alltid. Men det är kul att passa på så här. Alltså det är inte jättelångt kvar tills vi är level 100 liksom. Vi är 75 nu så att. Jag är taggad på bara så här. Nu under julen bara nöta massa freddan videos. Och bara kötta massa GTA. Det känns jättekul. Jag är så taggad. Tills nästa avsnitt också mina vänner. Ta hand om er. Ha det fett bra. Vi syns och hörs hörni. Yeah.